Och så om vi då ska prata om transport och flygskatten. Mm. Du har ju anklagat centerledaren Annie Lööf för att fara med osanning i den här brännheta frågan om flygskatten. Nu har ju alliansen utmanat regeringen och sagt att man kan fälla regeringen om det går så långt att man inför tre skatter, bland annat flygskatten. Hur tycker du att Annie Lööf agerar här? Ja, det är otroligt märkligt. Vi har ju haft, som jag sa innan, det som heter miljömålsberedningen. Miljömålsberedningen var överens, sex partier, att vi ska ha en klimatlag i Sverige. Man var överens om att vi ska sätta ett mål om att utsläppen, klimatutsläppen från transportsektorn ska minska med 70%. Mm. Sen var man överens om, för att åstadkomma det så behövs det styrmedel. Och nu när vi då pratar om vilka styrmedel det är, då bangar Centern ur och vill inte ha, vill ha väldigt, bara ta väldigt, väldigt små steg som inte leder till det mål vi precis har klubbat i riksdagen. Det är otroligt svagt ledarskap. De försöker låtsas som att transportsektorns enda problem är bränslet. Det har de inte på något sätt stöd i forskning eller erfarenheter från någon som jobbar med transportfrågor och bygger samhället att göra. Det är en del. Självklart ska vi byta bränslet. Men vi måste också arbeta med effektiviteten i hela transportsektorn och använda ekonomiska styrmedel för att styra mot bättre effektivitet. Annars så kommer det vara helt omöjligt att tillverka tillräckligt mycket biobränslen för till exempel om ökningstakten i antal flygresor fortsätter som den gör idag. Deras ekvation går inte ihop. De hittar på siffror och bangar ur när det gäller. Och det gör inte Miljöpartiet.